Hej mina små sockenmusslor. Hur är det med er? Sockermusslor blev den här gången. Jag hade tänkt säga sockerkantareller faktiskt. Jag är lite fast i min gårdagens... Jag gillar helt mysko-grejer att säga. Ja, vad ska vi göra nu? Vi ska göra nivåer vi har gjort förut. Det här är Sparkmans nivå som är lite omdesignat för att få lite svårare. Och i nivåerna så kommer vi få slåss mot 2 robotmonsters per nivå faktiskt. Men inte robotmonsters för det här spelet, utan robotmonsters från... Från... Mega Man 2 faktiskt. Nu ska vi se vilka det blir. Och vi är alldeles snart på den första robotmastern här. Oh shit, jag trodde jag skulle ramla ner där. Det är ett väldigt enkelt ställe, det har varit lite pinsamt. Men ja, bara att skjuta som en galning. Aj, den där brukar jag alltid ta träffa av någon konstig anledning. Första bossen är här. Och vi kör, tog typ en minut att ta sig hit. Hallå. Magnetmissiler och det är Metal Man. Metall och magneter går ju inte ihop som ni vet. En väldigt enkel boss i det här spelet. Så. Det gör inte så mycket att ta lite pisk, så ni kan gärna hellre att man gör det snabbt än att man ja, tar det lugnt, för att man får ändå en sån här liten påfyllnadsgrej. Nästa boss vi ska möta är fan helt sjukt jävla svår. Det är Quickman och han är fan helt hopplös på det här spelet. Jag skämtar inte, jag avskyr Quickman på det här spelet. Aj, den där tror jag alltid stryka också av någon anledning. Jag kan inte klara den där. Ja, så jävla grym musik i den här spelen så finns ju inte. Vi ska se om man kan lyckas med här då. El, bra. Nu är vi ganska snart framme vid bossen. Det här är jobbigt ställe för det är sprite-slådan som kan köra till det för den. Den här bossen är jag sämst på i världshistorien kan jag ju säga. Så jag kommer att göra en liten sån här. För annars kan ni få nog, jag kommer att förlora min extra det här, men det går dåligt. Fruktansvärt irriterande den här bossen. Jag har så fruktansvärt svårt för den. Så det är sinnessjukt. Hoppa då, ditt äckel. Nej! Jag kunde ju ha nailat det där. Men! Wow, det gick. 2 hälsobars kvar. Så jävla kassa jag på den här bossen. Det finns ju inte. Usch. Kliar mig på ryggen igen nu medans det laddar. Sådär. Och vi går vidare till nästa som jag brukar ta. Det är Needleman. Du. Och det är ett frågetecken vi ska ta oss emot. Inte Needleman, utan ett frågetecken. Men den här nivån är faktiskt ganska rolig. Det här är ett som bara ett sånt irritationsmoment. Jag hatar de här jävla spikarna. Sådär, så klart att jag har pisk. Ja, där har jag ofta ramlat ner i min spelhistoria. Aj. Vi kan väl ta Rush Coil för att hämta lite energi först då. Aj, såklart så ska jag träffas innan jag går ut. Nej, inte Search Next. Såklart. Nu ska jag visa ett trick här med... Vi kommer behöva använda väldigt mycket av Rush Coil eller Rush Jet den här nivån. Men Rush Jet drar bara energi när man står på honom. Sådär, jag använde honom men jag förlorade ingen energi. Ganska smidigt. Ett extra dit tar vi här.
Så där, då har vi samlat på oss en hel del små bonusar här nu, utan att använda någon kraft egentligen av vapnet. Wee, uppåt ska vi. Åh, just det, den här är jag, lyckas jag aldrig döda i tid. Snälla. Wow. Såklart så gör jag det nu. Den här bossen är jag riktigt sämst på. Vilken är det, tror ni? Jag ska också spara innan. Vi får se vilken det är. Jag tror det är Spartan som ska vända. Om det är den, tror det. Ja, visst är det, men han är svin. Allting har att göra med hur bubblorna kommer. Eller, bubblor är väl inte han har som vapen ändå. Sprite-skadan ska ju såklart förstöra allting. Såklart dör jag. Hade inte behövt dö eller? Byt vapen. Såklart är Sprite-lådan som förstör allting. Det är satan jävlar som har funnit Sprite-lådan. Så jävla dålig är jag. Det finns inte. Jag är så sämst på det här spelet. Usch. Jag blir arg. Jag blir ledsen. Musiken. Kan jag få någorlunda bra? Nej, först. Så glömmer jag byta till Sparkmans vapen såklart. Nu då. Men vad fan håller jag på med? Så det är grinig blir jag. Som sagt, jag har ju sagt det innan också. Det var här bara så. Är det mer med spelet jag har sämst på kanske? Tack, du dog. Det var skönt. Nu får vi fortsätta i månaden. Nu kommer ett långt som en segment med Rush Jet. Men vilken använda det här tricket jag pratade på förut. Hoppa, så drar man ingen kraft. Det gäller att inte ta stryk av alla jävla finer som är ute efter att döda megamannen. Rush Jets energi ska räcka gott och väl till det du behöver. Det finns ganska många sådana här påfyllnadsstationer, men hallå! Så att oroa dig icke. Icke! Aj! Så där. Så kan du ta här att hoppa av. Hoppas inte jag gjorde det för tidigt, nej. Så byter vi tillbaka till Rush Jet här. Och fyller på honom lite extra. Sådär. Jag tror att det är ganska snart att slut på det här segmentet. Jajamän. Det kommer lite liten kort segment till där nu. Det är ju ingenting. Bara göra som förut. Hoppa och spring. Ja, de här jävlarna. Det var länge sedan. Aj. Får nog använda mig en sån här, tror jag. Den här hade jag faktiskt glömt bort. Helt hållet. Den här är ju jävligt ball i alla fall. Kan du komma ner till min nivå så jag kan träffa dig? Aj! Sluta! Han använde ju aldrig den där kanonen som han typ alltid brukar använda annars, känns det som. Ja, just det, helikoptergrejerna. De är lite roliga. Aj! Jag är lite dåligt med tid kvar där. Hoppas jag hinner. Kom igen. Aj. Extra liv i alla fall, det var trevligt. Den här brukar jag bara göra så här med. Skynda dig, skynda dig, skynda dig. Jag har en halv minut på mig. Kom igen, kom igen. Oj, vad fan. Den här är riktigt jobbig också, den här bossen. Vi får se, vi kanske får snabba upp den här segmenten. Ja, för nog kommer att behöva snabba upp. Här ska man använda hard knuckle, så det är också riktigt sämst på. Ah! Så kass är jag! Vi ser.
Nu tog tiden slut. Vi får snabba upp när jag dör på bossarna typ, eller någonting kan vi göra. Så där. Ah, men vad fan, vad sämst det ska vara. Och så lyckas jag liksom inte. Tack. Vi ska se hur snabbt vi kan ta bort det här. Lite småklipp. Det syns nästa imorgon. Det var Kalabu med Let's Play Mega Man 3.